Förflyttningslagen gör det själv. Där är en uppföljare till videon Kraftsystem och 3D. I den videon så diskuterar jag hur ett kraftparsmoment uppstår från två krafter f och minus f. Och det betecknas med en blå sån här rundad pil och kallas M. Och där bevisar jag att M är en fri vektor. Det om du ändrar avståndet till en viss axel O men har samma avstånd D mellan de två krafterna så påverkas inte kraftparsmomentet. Och det finns en väldigt bra bild av det här i boken, i kapitel 4.7. Början. Ta en stel pinne och så håller du i den horisontellt. Så trycker du eller låter någon annan trycka längst bort, inåt. Då spelar ingen roll om du trycker längst bort eller om du trycker inåt, nära där du håller. Om vi tar verkningslinjen vertikalt, så vi trycker ner här borta. Då har de flesta redan en vardagskänsla för att det är lite svårare att hålla emot här borta. Men som vi trycker här, så är det inte lika svårt att hålla emot. Och det gör det med kraftmoment. Haken med att trycka med fingrarna är att det svårare gör jag själv. Så om vi låter tyngdkraften göra det åt oss. Så är mina hörlurar. Istället för min hand som trycker så är det hörlurarna som trycker ner. Nu kan jag flytta hörlurarna utefter så att tyngdkraften verkar närmare handen som håller upp. Och de flesta är med på att det är lättare att hålla upp stången nu. Många säger att det är tyngre här ute men den här är ju lika tung hela tiden. MG är ju samma hela tiden. Så vad är det som händer? Ett sätt att tänka på att om du flyttar den här dit. Då kan jag tänka att det också är någon slags vridning av din hand. Tänk dig att utöver tyngdkraften som drar neråt här så är det någon slags vrideffekt i din hand. Som ersätter den här vrideffekten som kom från att ursprungligen ha hörlurarna här borta. Så den här vrideffekten som är ett kraftpartsmoment. Så gör det här själv. Det finns inget sätt att förstå det bättre på än att ha egen kroppslig erfarenhet av det. Så ta en stelpinn och en flyttbar vikt. Och Gör det här att häng någonting här borta och så hänger du det här och känn hur det känns i handen. Det här är lite lurar man kanske tror för att var är objektet som utövar tyngdkraften på hörlurarna? Det objektet är inte med i bilden. För det är jorden. Eftersom det kan vara lite förvirrande för en student så är det bra att tänka sig det här med kontaktkraft när jag puttar det här med handen. En bra variant av en sån här pinne är en linjal. Du behöver inte hålla på och mäta utan det står redan på. Du brukar sätta en pappersklämma på sidan så man kan hänga en liten vikt på. Om du vill vara lite mer flexibel än just bara hörlurar. Så för att sammanfatta, kraften som trycker här borta kan vi alltså ersätta med en kraft som trycker nära plus ett kraftparsmoment i den här punkten. Och Där är Andreas en fråga, vad betyder kraftparsmoment i en punkt egentligen? Plus F här, minus F här. De två ger ett kraftparsmoment. Då kan man fråga sig, vill inte det kraftparsmomentet vrida runt den här punkten? Nej, det var det som var beviset. kraftparsmomentet är en fri vektor så vi får det hur vi vill. Nu ska jag se det här? Jo, om jag tar de här två krafterna, f och minus f. Då kan jag rent matematiskt flytta in dem, till exempel halvvägs in mot mitten. Och jag har samma kraftparsmomentsbelopp proportionellt. Och jag kan fortsätta att minska det tills jag kommer väldigt nära en viss punkt här i mitten. En matematiker kanske skulle oroa sig för att det skulle bli en gränstagning. Men vi oroar oss inte för det, för vi behöver inte ta gränsen. Vi stannar här någonstans. Så länge avståndet mellan det här kraftparet är mindre än de andra avstånden i uppgiften så räcker det, så det behöver inte vara oändligt litet. Det är en fri vektor och då kan vi flytta det hur vi vill. Ett annat sätt att tänka på är när den här fotbollen rör sig både translationellt i sidled och rotationellt kring sitt eget masscentrum. På en kamera som följer med bollen så ser det ut som att bollen står stilla och snurrar. Så vad någonting vider sig kring är inte en helt observatöroberoende fråga. Så en del inte börja undra i det här kursen handlar om? Hörlurar, och pinnar och linjaler. Det här är vardagsmekanik som jag försöker använda för att få dig att förstå även våra tillämpningar. Så det är ett exempel på en i och för sig väldigt förenklad tillämpning som jag konstruerat tillsammans med Erik Vedin från Valmet. Så Känner du inte till Valmet så kolla upp det. Vi brukar ha en gästföreläsare från Valmet på den här kursen. Så vid avställningen vilar en två tons vals V längst ut på en balk av längden två meter. Och Vet du något om hur riktiga sådana situationer så är det sällan så här lång balk. Jag har överdrivit det här i tentuppgiften för att göra tydligare vad det är vi testar här. Nu kommer poängen. Approximera upphängningen här som en friktionsfri pinled. Okej, okay, pinled är något som vi börjar prata om i detalj i kapitel 5.2 men vi kan redan nu inse att det är någon slags axel som den här får vrida sig kring. För att uppnå jämvikt, som är kapitel 5, sätter man en skruv i punkten A. Skruven kan spara med en hor horisontell kraft, FA. Horisontell alltså så här. Så det betyder att när den här vill falla ner för att det står en tung vikt här så kan den här skruven försöka hålla emot. Men den skruven har bara hävarmen som är D här. Så det kan bli väldigt stor kraft på skruven. Så i praktiken kan man använda så slå upp det. Men här så jobbar vi som sagt väldigt förenklat. Och den här uppgiften är att bli förhållandet mellan beloppet F av den här kraften och den vertikala kraften från pinleden vid jämvikt? Förhållandet betyder alltså att dela det ena med det andra. Och i tidigt i kursen kommer du inte kunna besvara den här frågan än. Jag vill ta upp den tidigt för att man ska höra den här typen av frågeställning. B-uppgiften kan du börja besvara ganska tidigt i kursen om du förstår det här med kraftparsmoment. Låt mig gå igenom den snabbt. Utan att flytta skruven från A kan vi rent matematiskt ersätta kraften FA i punkten A, som alltså inte är axeln, med en horisontell kraft FA i pinledens centrum, alltså i axeln. Samt ett kraftparsmoment i pinleden Inget är eftersom pillen var friktionsfri. Ett obestämt kraftfartsmoment. Systemet är automatiskt momentenvikt oavsett M. Det går inte, vi kan inte flytta FA och fortfarande ha momentjämvikt. Vi kommer att gå över mer i framöver vad momentjämvikt är. Men som grundbegrepp är det gymnasiefysik. Momentenvikt är när två barn till exempel sitter på en gungbräda och så är de i kraft med jämvikt och momentjämvikt. Så fundera lite på den här uppgiften. Jag tänkte inte säga svaret just nu utan det är något som vi kan diskutera vidare sen. Men att dimensionera saker i maskinteknik, till exempel en sån här skruv, är ett typiskt exempel på en tillämpning av den här typen av mekanik som vi pratar om här. Men som jag poängterade i introduktionsvideon, det är inte alls den enda sortens tillämpning vi har. Men då säger många att ja, men 'Jag läser inte maskinteknik'. Om det går mekanik så ska kunna lösa grundläggande uppgifter som den här. Du tar en stel stång med längd L. Du tar ett rep med längd S. Och stången har massa M. Väggen är glatt. När det här systemet är i jämvikt, alltså statiskt, vad kommer höjden H bli uttryckt i de här två storheterna? Och Det är lite snett här, som med den här balken. Då det var 50 grader här. Om du följer mitt råd tidigare och skaffar en stel pinne, då kanske du kan simulera den här långa stela stången med det. Hitta något rep eller något band som inte är så tagbart och ta en vägg som är hyfsat glatt. Och Prova att se om du kan få det här att stå stilla. Här har jag tagit en, min metallpinne, satt fast ett presentband, knutit fast i ett handtag, Så försöker jag balansera den. så att det går? Så att Den gungar långsamt fram och tillbaka. Den gjorde det ganska länge och till slut så blir den stabiliserad. Men då säger någon att ja ”jag har ingen sån där fin pinne”. Och det är sant, det måste vara något som är ganska långt för att det ska funka. Jag provade också till exempel med en burkläsk och det funkar inte så bra. Så det måste vara ganska långt och det måste vara ganska bra rep och så något att knyta fast i. Och en poäng är hur är höjden H från den här punkten till fastknytningen relaterad till avståndet mellan den här punkten och punkten där vi drar en linje från där stången tar slut till väggen. Och När man tar kort i tre dimensioner så blir det perspektiv. Så jag har här en kant på en matta så ser man lite golvbrädor här. och kan hjälpa oss att dra den här linjen. Så vi ser att de här längderna H och Y verkar vara ganska lika i den här praktiska implementeringen av den här uppgiften. Så prova det här själv. Om ni inte har någon sån här lång fin stång så kan du säkert hitta någonting. Så jag gjorde samma sak med tennisracket. Då är det inte lika glatt här så det är lite friktion. Men det är ganska intressant att göra här och se att det verkligen går att få det att stå så här. Om man har lite tålamod. Det kan vara bra att öva i koppling mellan just tre dimensioner som är vår verklighet. Och när vi tittar på saker från sidled, vi ritar ofta genomskärningar och en del studenter har svårt att koppla genomskärningen till verkligheten. Så när du gör det här i verkligheten, i tre dimensioner så kommer du se, till exempel som jag minns Dong här, så att det svängde långsamt fram och tillbaka. Den effekten skulle ju vara svår att se från sidan. Och Gör man på två olika sätt så kan man göra kontrasten. Det blir relationen mellan A och Y samma när det har lite friktion här som i det här fallet. Mot den är lite mer glatt. Det här är en uppgift om i boken i kapitel 5 som jag läser i en annan video. Men det är inte dumt att redan nu börja prova. För den här normalkraften från väggen pekar ju rakt ut. Medan kraften från repet eller bandet pekar ut efter bandet. Så vi får flytta dem efter sina verkningslinjer. Och så vi kan flytta den här ut hit. Till punkter där de skär varandra. Så Det betyder att normalkraften från väggen och spännkraften i repet utgör inget kraftmoment i punkten där de skär varandra. Så deras resultant i den här punkten måste balansera både kraften och momentet från tyngdkraften om det inte finns några andra krafter som verkar. Så den här typen av ganska enkel uppställning, man har bara några enstaka krafter, kan vara väldigt användbar för att tänka kring förflyttningslagen, flytta efter verkningslinje och kraftparsmoment. Vad betyder att någonting vill vridas? måste det alltid kring masscentrum eller kan det vridas kring någon annan punkt? Så Tänk också att hålla uppe med en spännkraftigt rep. Om du jämför exempel med balken och valsen. Om du skulle ta den här kraften och matematiskt flytta den hit bort så får verka här istället. Då måste du betala så att säga ett kraftparsmoment. Det vill säga du skulle kunna tänka en upphängning här som också är så att säga åtskruvad. Att det är den åtskruvningen som motsvarar kraftparsmomentet från den här, när du har matematiskt flyttat den kraften hit bort.